Hej allihopa! Jag har dragit ut en visdomstand, och det gör ont så in i hela fridens rövhål, så jag kan inte prata ordentligt. Men jag känner att jag ville spela in en video i alla fall, så vi ska champa lite tillsammans. Heja heja! Jag köpte den här ponnyn förra veckan, och som ni ser har jag varit lika lat som vanligt, och inte levlat den alls. Det är ett gotlandsruss som heter Baby Boy och han tycker om att slänga med huvudet när han inte får som han vill som en riktig drama queen, precis som sin matte. Eftersom det var så länge sedan jag tävlade i Championat så ska vi ta den tävlingen jag är absolut jävla sämst på. Jag tror att jag har fullföljt den här banan kanske 2 gånger i mitt liv och jag var inte glad under tiden så vi får se hur det här går. Visste ni att jag har vunnit Championat förut? Nej, jag vet det är svårt att tro på, men ibland går det faktiskt helt okej. Så länge ingen annan är med så brukar jag hamna trea i alla fall. Ajajajaj, satans kamelballestaketet överföll mig så ni eller? Om jag fick en femma för varje gång jag kallat andra spelare för fula ord skulle jag vara lika rik som Anna Anka. Nu tänker du säkert, vem är Anna Anka? Svaret är samma som hon själv, irrelevant. Hon är en sån där Hollywoodfru, som hon som gillar tofsar på möbler, Maria Montazami tror jag hon heter. Maria är den enda frun jag gillar, förutom min egen såklart. Ibland undrar jag vad jag har gjort för att förtjäna sån här förödmjukelse. Sen kommer jag ihåg att jag är jag och det är fan inget att hänga i granen ska ni veta. Nu är det sista sträckan här Britt-Marie, vi kan klara det här tillsammans. Var är Maria med tofsarna när man behöver dom? Ja det där gick ju precis som jag hade förväntat mig. Helt åt skogen i de norra delarna av övre Jappala. Så himla bra det gick. Vi hoppas på bättre lycka nästa gång helt enkelt. När det händer vet ingen. Men förhoppningsvis är det min egen röst som du kommer att höra då. Ha det bäst. Hej då.